Luleå är ju sista staden i Luleälven. Det är ganska platt landskap, havet för. Men det här är historien om hela älven. Och älven börjar i norska fjällen. Högst upp, så om man följer älven så får du se hela landskapet av Norrbotten. Från fjällen, skogslanderna och ner till kusten. Och det sista som händer med Luleälven är att den träffar Boden och Luleå, de största städerna. Hur många invånare? Det är många tusen. Luleå har i staden ungefär 60 000 invånare och Boden 20 000. Så det sista som händer, det är att båda städerna sköljs ut i Bottenviken. Men jag skriver inte så långt. När vattnet når Luleå, då får vi se hur det går. Och det är dalen, den här, okay, den är, ja visst, men ju längre neråt du kommer desto plattare blir det. Mm-hmm. Så älven förändras, i början är stränderna branta och det är, då blir hastigheten på vattnet väldigt hög. Vattnet får en välta, sen så blir den plattare, då blir det mer bred älven. Allt det här är teori, folk har försökt att beräkna hur en sån här katastrof skulle ske. Det finns beredskapsplaner, räddningsplaner i Luleå och de har till och med sagt, nu hörde jag i Pajala, att kommunen har bestämt att om det här händer så ska vi i Pajala ta emot 1500 människor från Boden och hjälpa dem. 1500, man delar, det är inte så mycket. De ska bo i våran sporthall, vår hejvall. Okay. Men okej, men så det är en realistisk hot alltså. Ja, det är en hot och ni har ju diskuterat det tidigare. Ja. Okej, jag ska översätta bara lite nu. Eli siis tämä maisema on niin tärkeä tässä kirjassa, että varmasti moni, joka sen lukee, alkaa nähdä tätä ihan sielussa silmillä niin kuin minä, mutta pointti on siinä, että tosiaan tämä jokilaakso, jokilaakso on laaksoa, ympärillä on sitten tunturimaisemia ja mitä alemmas Luulajaa kohti mennään, niin sitä enemmän se muuttuu semmoiseksi jokideltaksi. Ja se, että tämä on laaksoa, se on hirveän tärkeä asia tässä kirjassa, koska kun tämmöinen aalto tulee näiden ihmisten yli, niin tosiaan laaksossa ei ole mitään paikkaa, sillä ei mitään väliä, miten lujaa sen aallon alta juoksee, jos ei mitään kukkulaa siellä sitten ole. Ja musta tittapa vattenvalo. Siidona också därför att jag började, det blev så intressant att tänka på vad som skulle hända och vad som händer på boken är en, att en brister dammarna och längs Lule älvsvete en tsunami som krossar allt i sin väg. Men hur många dammarna finns det där på riktigt? Jag räknade att det måste vara mer än 10. Omkring 10, jag vet inte, jag faktiskt inte räknat. Men de är de största. Ja, det är stora, fruktansvärt stora vattenmängder. Den översta dammen, Suorva-dammen, den ligger längst upp mot fjället. Den innehåller 400 000 kubikmeter vatten. En kubikmeter vatten väger 1000 kilo, lika mycket som en bil. Man kan säga 400 000 bilar. Men 400 miljoner, hur fan var det? Det var miljontals vatten. Det var i dagens Helsingin Sanomat, det var 400 tusen miljoner. Nästan så, ja. Ja, men det måste ha varit det. Så det är så mycket sådana fruktansvärda krafter så att vi har svårt att föreställa oss. Och det står här i bland annat i en av artiklarna att 1983 så var det nära att hända en katastrof. Då började dammen att läcka. Suorva-dammen, den översta. Den översta. Och om den går sönder, då kommer den och alla andra nedför också att raseras. Okej. Okay. Det för vattentrycket kommer att skönja bort alla andra nedför. Så alltså ni vet ju den att det är inte så starka. Ja, och det är den översta med störst mängd vatten. Så kraften kommer att... Men det här... Jag har bott i Luleå i 20 år och det intressanta är ju att alla vet om detta. Alla vet om denna katastrof kan hända, men ingen vill tänka på den. Mm-hmm. Och vi har inga problem att leva under den här katastrofen. Så ibland vi skämtar om det också. Så när jag bodde i Luleå till exempel, om elektriciteten försvann, att det är svart.
sa vi att ja, men nu har Svorvadammen rasat. Så att, ja, att okay. Liksom just det är säkert att få just det samma sanom, att Svorva och Ricki nu. Se tulee nyt. No niin. Här är allt som man bara vet. Men du kanske vill översätta eller? Joo, eli siis tämä, mitä tässä kirjassa tapahtuu, tämä kirja on tietenkin, ja onneksi luojan kiitos, tämä on fiktio, mutta tässä on se vinha totuuden perä, että Vattenfall-yhtiö, siis sehän on suuri sähköyhtiö Suomessakin ja varsinkin Ruotsissa, ja tämä kirja lähtee siis liikkeelle siitä, että tämä ensimmäinen pato murtuu, ja niin kuin Mikael sanoi, että se on se Suorvan pato siellä ylimpänä. Ja mä katsoin siis tänä aamuna Vattenfallin nettisivua, koska heti alkoi kiinnostaa tää tietenkin, että mikä tässä on totta. Ja sehän on ihan totta, siis mä laskin netistä, että siellä on 12 patoa. Ne ei ole kaikki välttämättä ihan sama, siis Luulajajoella. Näet yhteensä Vattenfallilla on 90 vesivoimalaa Ruotsissa, mutta Luulajajoella niitä on vähän yli 10. Ja sitten se idea on siinä, että kun se yksi pato murtuu ja se vesimassa lähtee menemään, se murtuu myös se seuraava ja sitä seuraava, koska nämä padot eivät ole riittävän vahvoja, jotta ne voi pitää sitä vesimassaa siis enää sitten, kun se stressi on tarpeeksi iso. No sitten Luulajan kaupungissa, jossa Mikael on itsekin asunut aikoinaan, niin siellä on 60 000 asukasta ja kun Luulajassa tuli aikoinaan sähkökatko, niin paikallisilla oli tapana vitsailla, että nyt on Suorvan pato murtunut. Ja voin sanoa, että tässä kirjassa tulee kyllä sähkökatko ja se onkin semmoinen sähkökatko, että siinä katkeekin kaikki. Men jag kan berätta bara om Luleå, en liten anekdot. Jag var i Luleå på sommaren och då träffade jag Luleås kommunalråd, Carl Petersen, och han frågade lite om vad skriver du nu? Och jag säger att ja, nu ska jag förstöra din stad, jag ska förstöra Luleå. Då stod en kvinna bredvid oss och så sa hon, oj, vad ska du skriva om Suorvadammen? Och hon jobbade nämligen på telefonväxeln i Luleå, i kommunalkontoret, i Kaupunkitalo. Och hon berättade i telefonväxeln, så om katastrofen händer så har de en broschyr. Mm-hmm. Och händer den ska hon ta ut och så ska hon öppna alla telefoner i hela huset. Och så säger hon, så ska hon läsa, Suorvadammen har brustit, gå upp till övervåning 4. Så de ska gå upp så högt upp i huset så. Okay. Så det finns en sån instruktion färdig att om det händer då ska kommunalrådet, alla tjänstemän, alla besökare gå högst upp i Luleå centrum, högst upp på stadshuset som är ungefär 6 våningar högt. Mm-hmm. Och där ska man stå på taket och så är man när vattnet kommer. Så det är som en konkret, okay. Konkret plan. Då. Men det intressanta är just det här med hur blir vi när detta händer? Och det är det jag har velat säga, som funderat att istället för att skriva om 10 000 döda så skriver jag om 10 personer. Mm-hmm. Vad händer med dem? Och det har jag velat länge fundera. Vad händer när vi är under stress? När vi människor hamnar under press och stress? Och vi måste diskutera vid aktiv karaktär, men det här ska jag. Eli Mikael oli viime kesänä Luuleossa ja kertoi sitten tutulleen siellä, että hän aikoo kirjoittaa. Niin kuin kaveri kysyi, että mistä sä kirjoitat, niin Mikael sanoi, että seuraavaksi aion tuhota sinun kaupunkisi. Ja sitten siinä oli ohimennen nainen, joka kuuli tämän ja sanoi, että hei, että hän on töissä kaupungintalon puhelinvaihteessa. Että siellä on jaettu sellaiset ohjeet, että kun tämä tulva tulee, eli Suorva pato murtuu, niin kaikki on noustava kaupungintalon 4. kerrokseen. Ja sitten Mikael sanoi, että siellä he sitten nämä luulajalaiset, no ei ne 60 000 välttämättä nouse sinne 4. Mutta ne, jotka ovat siellä, niin katsovat sitten sieltä, kun tämä vesimassa valuu ohitse. Mutta siis mennään tähän kirjan sisältöön tarkemmin tietenkin, koska siis sen sijaan, että hän sanoi, että olisi kirjoittanut kirjan 10 000 ihmisten kuolemasta ja kärsimyksestä hän valitsi vain 10 ihmistä, joita hän sitten seuraa. Niin on tiu personen. Okei. Ja minusta fråga om, onko sun min favoritkarakter tyvärrä, ei Barney. Okei. Joo, hän on hemsk, jag vet. Det är märkligt att han blir
just. Man minns, man glömmer honom inte. Nej, ja, han är en mardröm. Ja. Visst, men under senaste några år har vi diskuterat i Finland mycket om narcissmen. Hur det finns så narcistiska karaktärer. Kan du berätta någonting om Barney? Det sägs på Svenska Dagbladet att Barney är en extremt osympatisk dammarbetare som har sitt alldeles eget perspektiv på världen och sitt eget perspektiv med det Jag tror att Barney är ganska normal människa egentligen, alltså när han arbetar. En narcissist säkert och så, men han kan arbeta, han kan göra rätt och tjäna pengar. Men när katastrofen kommer, då triggar det hans hemska sidor. Så man kan säga, är det Barneys fel eller är det älvens fel att han blir ond? Han blir ond alltså. Det tycker jag är en intressant fråga. Alltså man kan tänka också om vi har alla det här historien om kriget. Om man gör onda saker under kriget. Är det personen som har gjort det onda eller är det kriget som har gjort? Om du är soldat till exempel och gör en ond handling, är det kriget som är? Alltså den där moralen är ju, jag tycker moralfrågor är intressanta. Vad är rätt och fel och varifrån kommer ondskan? Det är väldigt lätt att vara god person i Sverige, eller möjligen i Finland också. Vi har materiellt bra, vi behöver inte kriga för att få mat. Vi har hus och säkerhet och trygghet. Då kan man vara god människa, men om du lever under pressen där borta, det är svårare att vara god. Och i Barneys fall, det börjar alltså med en kränkning. Han upplever sig kränkt och det är typiskt för personligheten. Det är att om du har en telefon, nu tar jag din telefon, nu tar jag den. Ja. Det är det som startar det. Du känner, visst blev det lite obehagligt? Ja, jag vill ha det. Ja. Och den låter nu också. Mm. Och sådana små saker kan växa okontrollerat. Och precis som det här lilla vattnet som börjar röra på sig blir större och större. Så. En sån utveckling. Vad gör den? Den håller på och skriker, den där telefonen.